Hjälper du pappa att tvätta bilen? Ja, vad duktig du är. Ja, vad duktig du är. Titta vad bra det går. Ja, håller du i vattenslangen nu då? Nej. Jo, håll i vattenslangen nu. Ja, det går ju så bra så. Inte släppa, Jolin. Håll i den. Håll i vattenslangen, annars sticker den iväg. Ja, håll i vattenslangen. Båda händerna. Båda händerna. Vad duktig du är. Här, greppa tag i henne då. Upp. Så, riktigt. Håll i. Så. Vad bra det går, säg. Ja, det går ju så bra, säg. Ja, vad det är kul. Ja. Jippi, säg. Jippi. Ja, vad kul det är, säg. Ska vi hämta hink nu och ta lite shampoo? Får vi tvätta mammas bil?